Hej, jag sitter här i Tygelsjö med min tvillingbror Christian och vi ska prata lite om han och hans syn på djuret och fråga om djuren i skolan. Hej Christian. Hej. Vill du börja berätta lite om dig själv? Ja, jag är ju 41 år precis som du är. Jag jobbar som lärare, gymnasielärare i engelska religion. Jag har jobbat som lärare i 14 år nu, trivs väldigt bra med det. Jag har alltid varit lärare. Jag har varit engagerad på olika sätt, framförallt Amnesty International började mitt engagemang. Och senare har jag varit fair trade, jag har varit med och startat en fair trade-affär i Malmö. Och jag har funderat mycket på djuret också och försökt att... Och jag är halvvegetarian, jag äter fisk som en slags kompromiss men inte kött. Och försöker använda så lite mjölkprodukter som möjligt. När det gäller undervisningen, kommer det in frågor när det gäller dina ämnen kring djur och djuret? Ja, i min religionsundervisning så är det ganska naturligt för där har man ju ett avsnitt med etik. Och där brukar jag prata om djuret och hur man ser på djur. Det är inte alla religionslärare som gör det tror jag, men det är lätt att få in enligt läroplanen. På engelska kan man ju ta upp olika områden och där brukar jag också försöka ta upp någonting om djur. Det är inte lika vanligt, men man kan titta på någon video och sådär och diskutera djurens sätt. Vad har du gjort i engelskan kring djur? Jag fick ett tips av dig om Melanie Choi, så jag har visat en av hennes videor där de har fått titta på den och sen svara på frågor och sen har vi diskuterat om hennes syn på speciesism och det. Kommer du ihåg någon reaktion du fick från eleverna när vi gjorde det? Alltså det är ganska svårt att ändra synen, känner jag i alla fall i ett första stadium. De kanske får sig en tankeväckare som sen blir ett frö till någonting nytt, men det är ganska svårt att ändra på deras åsikter. De flesta är ju köttätare och tycker att det verkar märkligt att ändra på sin syn och sina vanor. Och i religion sa du kan finnas som en del av etiken. Hur kan det tas upp i det ämnet? Man pratar ju om konsekvensetik, där utilitarism är en del av konsekvensetiken, och då tar man upp Bentham till exempel som är skaparen och John Stuart Mill, och de vill ju få med inte bara människor utan alla levande varelser och dess lycka. Så då när man har ett etikfall så kan man ju ta upp djurens rätt till ett bra liv också. Och även i religioner så har man olika syn på djur och att äta djur eller inte äta djur. Är det någonting som tas upp? Inte så mycket, men vi brukar, när man pratar om halalslakt och kosherslakt så pratar man lite om hur man dödar djur, och många elever tycker att det verkar hemskt att döda djur genom att skära av halspulsådern utan bedövning. Så det brukar vara en diskussion om det. Vill du säga någonting mer om hur elever ser på djur och djurrätt? Du har ju varit lärare ett tag. Har du sett någon förändring kring det? Ingen tydlig förändring. Det är mer vilken klass man är inne i tror jag, och mer slumpen tror jag som avgör. Men det finns ju viss skillnader om man tittar på de som kommer från landsbygden och som har ett naturligt förhållande till djur och att döda djur, och de som kommer från städerna. Det är väl lite fler vegetarianer i städerna än de som kommer från landet. Det är ju en intressant faktor. De är mer vana vid dödandet av djur, men de kommer också närmare djur. Man kan tänka sig att de skulle få mer band till djur och kanske som sina husdjur, även om det är så kallade matdjur. Men jag tror på det att för dem så är det så pass naturlig del av livet så att även om de kommer nära dem så ifrågasätter de inte så mycket att man dör. Kan du säga exempel på där skolan upprätthåller ett system av djurförtryck eller vad vi kallar det speciesism? Finns det i läroplanen om hur vi bör förhålla oss till djur? Inte direkt, nej. Det viktigaste är nog lärarna, vilken inställning de har till djuren och hur de uttrycker det under lektionerna. Och
Och där är de flesta köttätare som normalbefolkningen. Så på det sättet kan man väl säga att de upprätthåller eller ifrågasätter inte. Och sen är det givetvis när man kommer till matsalen så är det mest kött. Det är ju väldigt stor skillnad från skola till skola hur mycket man har satsat på det vegetariska, veganska. Men det är ofta ganska svårt att få veganmat till exempel. Men det har blivit lättare ju med vegetarisk och skillnaden är väl idag att tidigare så måste man anmäla att man ville ha vegetarisk mat, men idag har man ofta valmöjlighet även om man inte har skrivit på någon lista att man bara vill ha vegetarisk mat. Och det är det så på andra skolor också? Jag tror det. Det är ingenting som jag vet. Ja. Och att många lärare är köttätare, du menar det påverkar hur de undervisar kring djur och djurrätt också? Jo, visst. Man försöker hålla sig objektiv, men eleverna ser ganska snart var man står den frågan. Ja. Om man inte är i skolan som lärare eller elev eller student längre, om man vill påverka skolan i djurrättsfrågan, har du några tips där? Ja, det lättaste är att erbjuda att komma att föreläsa om djurrätt. Och då ska man ta kontakt med de lärare som kan få in det i sina ämnen på ett bra sätt. Och det är framförallt samhällslärare, religionslärare tror jag man ska vända sig till. Och då ska man helst inte skicka till rektorn, för att rektorn har ofta så mycket att göra så det stannar nu informationen där. Utan om man kan ska man försöka ta reda på vilka religionslärare och samhällslärare finns det och så skicka ett mejl direkt till dem. Ja. Eller gå till skolan och fråga och lägga det i deras fack om man bor i närheten. Så det är bara att gå in kanske på en hemsida hos en skola och börja leta e-postadresser? Ja. Eller ringa. Ja. Men gärna då skicka ett mejl vad man kan erbjuda, vilken typ av lektioner, så de kan se direkt att detta skulle passa i min undervisning. Och det tror jag, för de flesta lärare så är det bara trevligt med något bidrag utifrån. För det står i läroplanen att vi ska ta in olika perspektiv och åsikter. Och det tycker eleverna ofta är kul också. Ja. Är det viktigt att man kommer från en särskild organisation då? Eller? Det är nog mer stöd och mer trovärdighet om man har en organisation som backar upp en. Spelar det roll vilken organisation det är? Det tror jag, men det är nog ganska personligt från lärare till lärare vilka organisationer man har förtroende för. Men om man har en större organisation så är det nog lättare. Du tror alltså att även en lärare som inte är djurrättsliga av sig och är köttätare, att de kan tycka att det kan vara okej att bjuda in någon som inte har det? Jo, det tror jag. Just för att man vill ha olika åsikter. Det är nog lättare om man själv är sympatisk till frågan man även annan. Det vet jag. Är det någonting särskilt man bör tänka på när man förbereder sin presentation för en skolklass? Jag tycker man ska ju tänka på vilket fokus ska man ha. Ska man presentera och lägga upp ett litet kort föredrag. Men föredraget får inte vara så långt, utan det ska vara mycket diskussionsfrågor där man kan få eleverna aktiva. Och det är bra att skicka det som sagt in till läraren innan. Så att läraren kan ge synpunkter så att han eller hon kan passa in det i sin undervisning. Och om det är till exempel till en religionslärare, så om man kan någonting om regeletik, konsekvensetik, så kan man försöka säga någonting om det och hur de ser på djuret. Inte så långt sa du, men hur långt är det bra att sikta på? Kanske högst en halvtimme så att säga, som man själv pratar. Och sen olika övningar, gärna värderingsövningar och så. Där eleverna får komma upp och röra på sig som heta linjen eller 4 hörn och de här. Nu arbetar du i gymnasiet, men vad tänker du kring, är det bästa att vända sig till när det gäller djurrätt, eller kan man ta även andra årskurser? Ja, även högstadiet tror jag.
om syftet är att påverka människor så mycket som möjligt så är det mest effektivt tror jag i yngre åldrar. I gymnasieåldern så är det lite svårt att påverka, då är man mer fast i sina åsikter. Så högstadiet är kanske allra mest effektivt. Men man kan ju få bäst diskussioner i gymnasiet. Det är ju att påverka individer, individuella studenter och kanske också lärare. Finns det möjlighet tror du att påverka hela skolsystemet så att det blir mer vänt åt djuret? Man kanske till och med i framtiden kan ha djuret på schemat. Vad tror du om det? Ja, det är nog svårare och kräver mycket energi och stora kampanjer. Och hur kan en förändring ske om man vill jobba för det? Ja, det är ju att påverka politiker i så fall, skolpolitiker. Så det är nog mer på riksplanen än lokalt. Men däremot kan man ju påverka när det gäller maten i skolmatsalen. Och det kan man göra lokalt i kommunen ju. Som det här med köttfri måndag och så som finns i en del kommuner. Jag måste skriva medborgarförslag vet jag i en del kommuner. Ja. Men läroplanen är ju det som styr undervisningen. Så är det, va? Men är det politiker som bestämmer den? Ja, det är det. Så då kan man antingen bli aktiv i ett parti eller påverka partierna utifrån kanske? Ja. Man kan ju skriva till alla de politiker som är involverade i skolfrågor. Ja, men tack så mycket. Ja. Kul att du var med. Tack själv. Kul att vara med. Ha det bra. Bra.